Tjena, tjena, tjenare, Swedac här. Vad gör jag här uppe i luften? Fuskar jag? Både ja och nej. Både ja och nej. Det är väldigt många som klagar på att det händer för lite. Att det går för sakta fram. Väldigt, väldigt många har klagat på att det går alldeles för sakta fram. Så att jag har funderat ett bra tag nu och kommit fram till att ja, alltså tyvärr så måste vi väl köra i Creative istället då. Jag hade tänkt att ha den här servern väldigt länge och bara bygga, bygga och expandera, expandera. Så att det hade väl tagit lång tid innan staden hade varit klar och sen påbörjat med andra projekt. Typ en 90GQ-server som hade varit väldigt, väldigt länge eftersom det inte är spelt mycket mods som kan krångla så. Ser ni mig? Jag tycker jag försvinner ut ur bilden. men för att få slut på klagomålen. Tack, ge mig äggen. Ge mig äggen bara, gör det. Gör det. Skit vad jag tycker om jag vill ha ägg eller inte. Titta här. Varför tar jag sönder dem? Det blir inga kycklingar av det. Så jag en till bara för det. Men Dick, jag har visst tusan, jag är creative. nej, och det, jag tänkte köra väl lite länge på den här servern. Och ni ser hur mycket, jag vet inte hur många timmar jag håller. Det är den här jäkla magneten. Jag vet inte hur många timmar jag har lagt på att få allting någorlunda rätt och snyggt och sådant. Och här ser ni, jag har höjt på något ställe här. Jag har rivit ner mycket. Jag har gjort såna här. Allt där har jag gjort för hand. Och det var väldigt, väldigt jobbigt. Men för att det ska hända saker så gör väl så att då bygger vi Duckville i Creative istället. Så kan det bli lite roligare och lite snyggare. Vad jag ser det är att här hade det räckt. Vi har tillräckligt med stad här. Det är svårt eftersom kullen har olika nivåer. Så är det svårt att veta lite hur ska göra med. Här har jag fyllt i för här var vatten och sådant. Hur jag ska göra så att det blir liksom naturligt men ändå snyggt. Så att jag gjorde den här i Creative för att här var en lavapöl. Så jag gjorde en liten pool här som det kan rinna ut genom. Där var gränsen gick här. Så att jag slog hål ut hit och så byggde jag en liten sådan. Kan vara en liten kul detalj. Här har vi en lite större fall igen. Här har jag rivit ganska nyligen. Här har jag lite problem. För att här är stora jäkla hål. Där står en häst där inne. Jag kommer att avliva. Det är stora jäkla hål absolut överallt. Så jag vet inte. Alltså, man hade ju kunnat göra någon naturlig uppgång av något slag till staden här. Sen kommer upp här. Jag vet inte, hur ser det ut här under? Kan man komma ner på ett naturligt sätt? Då kommer man ju inte ut. Jo, ja, det hade gått. Det hade gått faktiskt. Det där jäkla ljudet, jag hatar det. Varför spelar jag in vanlig webcam och inte green screen och sådant? För att spara tid. För det första. Och för det andra för att kunna göra så här. Kunna pausa. Ifall det är någonting. Vi kan göra att då, jag kommer göra det med fler serier här. Det gör ju att jag kommer att kunna redigera saker mycket. Alltså ska man live-redigera brukar jag prata om. Det blir ju en live-redigering när jag kan pausa mitt i så här. Hur vill jag ha det där? Jag får väl kanske göra så. Jag vet inte. Jäklar, nu hackar ljudet här. Jag hoppas att jag har fått rätt på ljudet för att jag har jobbat rätt mycket på det där. Och jag tror att jag har fått rätt på det. Men det är det här jäkla, jag har hur mycket som helst att fylla i. Den här har jag retat mig på väldigt länge. Äntligen fick jag bort den. Vad gör den där?
Har jag missat den? Varför är det inga här? Har jag inte varit här? Jo, det har jag. Det var kanske här jag höll på, ja. Och sen kom jag fram till den här och... Vill du då fundera på vad jag ska göra? Om jag ska göra någon tunnel av det eller hur jag ska göra? Nej, där är den. Men vad gör jag med den här? Vart går den? Den går ju också ut här. Eller? Ja, den går ut där. Men den är så jävla... Jag har två nedgångar typ. Det blir för närma varandra. Jag får nog den och på något sätt zigzagga ut där. Får jag nog göra. Får jag fylla i allt ett attnet? För det är inget vi behöver spara på längre nu när vi kör creative. Jag får fylla på här så att det blir lite högre. Terraforma något så in i helskotta behöver jag göra med andra ord. Och sen ska ju den här bron... Alltså det kommer bli rätt kul att ligga i Creative faktiskt också. För att då har vi ju tillgång till alla de här roliga sakerna att sätta ut. Jäkla gräs, det är de hela tiden. Sen jag tänker att jag tittar på jorden så. Men så är den sån i vägen så blir det att jag sätter... Se där! Där hade jag satt och så tror jag att jag sätter där nere. Men det gör jag för det är såna jäkla gräsbajsar överallt. Hur hög är musiken här egentligen? Jag tycker den låter högre än normalt. Jag tror det ska gå bra. Det är bara jag som har volymen fel kanske. Kan det vara. Jag tycker jag hör musiken hacka. Jag har haft problem med kortet här och... eller mitt... Moderkort är det ju, som är lite gammalt. Det har påverkat ljudet en hel del. Jag har ingen riktigt bra lösning på det här med nivåskillnaderna här eftersom det är stora hål. Men jag kommer nu på det. Jag kan göra ett trappsteg till här. Och riva, men det känns som att jag behöver fylla på uppåt här också. Ja, upp med dig nu. Titta, du kan komma upp här, annars så blir du instängd. Jag lovade att i detta avsnitt i alla fall så skulle jag börja bygga hus. Och det blev väl lite... Här måste jag fixa en hel del. Det blev lite mer information nu i början istället. Men ni ser, nu har jag kört igång på allvar. Det här kommer att röra på sig väldigt snabbare än nu. Jag tycker det är tråkigt att jag måste köra i Create för att ni inte ska tröttna. Men jag har inte så mycket val. Alltså samtidigt ser jag fram emot också att bygga Creative ändå. För att det blir ju rätt kul att bara kunna slänga ut en massa av de här roliga sakerna. För det finns ju... Nu ska vi se här. Ja, ni ser här. Här är ju allt ifrån tunnor till kistor till... man kan bygga bottar med dem där. De här skyltarna ska vi sätta ut. Lite här och var. Nu ska vi se. Jag tror den ska sitta på ett hus egentligen. Men det går väl att sätta. Ja. Om vi sätter på sidan här. Bara för att ni ska se. Oj, jäklar, vad stora de är. Sådana kommer det vara på de husen som är. Det här kommer ju vara en bokhandel. Så att där ska vi ha massa bokhyllor och sådant sen. Jag pratade precis med Goffert. Och han tycker också det är lite synd. För att han har ju också lagt en del tid på det. Men... han förstår hur jag menar med att det känns som att det behövs tyvärr att göra så. Mm. Ja, det är kul när det inte hinner ladda för då, oh, jäklar med tunnlar. Det var någon här, är den grå? ja, det är det. Nu blir jag nyfiken, nu blir jag jättenyfiken. Oh. Det är kul för er... om det är någon som undrar över vilken sid jag använder. För att den är ascool, den här sidan. Jaha. Vad är det igen för? Ja. Behöver jag ju inte leta efter det. Så är det bara precis så att fråga så ska jag försöka komma ihåg att ta fram den till er. Och kolla i kommentarerna för att kanske är någon annan som har fått slippa jag svara på samma sak om igen. Skoffert, han har ju kommit en... Äggjäkel. Wooden water tank med vatten där. Han har ju gjort rätt mycket coola saker. Har han. Så att vi går in och tittar på om han har något... Här har han... Vad är detta?
fancy workbench. Han har en hel del sådana kistor. Ja, han i den här hön-grejen här också. Och han har börjat... Ah! Vad kul han har sett. Det är en vägg. Nej, glas, glas, glas. Där blir jag rädd. Vilket bra knep. Hur ska han komma in här då? Jag vill in och titta på poolen där. Åh, kolla. Här har han börjat. Här har han verkligen börjat och planerar och håller på. Och han håller ju på med det här blommorexperimentet också. För att se vad vi ska ha för... få fram blommor till färg till våra sådana också ju. Deco-benchar. Så att det är... tråkigt att vi behöver gå ut i creative för att det ska röra på oss. Men allt för att göra er nöjda. Jag tror det blir riktigt coolt. Och nu ska jag bygga en liten stund här. Så får vi se om jag hinner få till lite mer idag. Om jag hittar vart jag var. Där var jag. Vanligtvis så brukar jag liksom inte... göra som tittarna säger, utan som jag själv känner att så här vill jag ha det, om ni förstår hur jag menar. Men alltså jag förstår ju er, jag kan ju hålla med till en viss del att det har inte gått så riktigt snabbt fram som jag heller trodde. För det var ju en jäkla massa sparande på, eller samlande av saker vi gör. Och sen kanske jag öppnade lite fel också med att jag valde att nu ska vi se. Jag fyller upp alla rutor bara för att ifall man behöver gräva eller någonting så är det liksom rätt material under. Fan vad jag missar här. Vad pratar jag om? Jag förstår ju här faktiskt med att det gick inte så jättesnabbt i början, som sagt. För att jag valde att samla riktigt mycket saker innan jag började bygga. Bara för att sen kunna... Hur tusan vill jag ha... Jag får nu lyfta upp massa till den här. För att jag ville liksom... Ja, när vi väl är redo att börja bygga så kan vi börja bygga något så inne helskotta. Så att det kommer liksom ett hus i varje avsnitt, tänkte jag. Men det är så att jag förstår ju när ni tycker att det har liksom gått alldeles för sakta fram och så. Så att, men det är tråkigt ändå. Men samtidigt så är ju själv väldigt sån här att nej, men nu jäklar vill jag börja bygga. Så jag ser verkligen fram emot också ändå att liksom börja leka i creative här och få till den här jättesnygg staden som jag har planerat så länge nu. Jag har en bild av i mitt huvud. Nu ska vi bara se om jag kan få den. Var det den här hästen som är instängd? Har du kommit ut nu? Du är duktig liten polle. Nej, så att jag förstår er. Och så, jag vill ju börja bygga själv. Så, nej men vi kör på detta nu så blir det lite roligare. Det blir inte det här avsnittet speciellt roligt om jag inte avslutar med något extra kulare som att skita på mig. Då brukar folk skratta när man gör. Nej, men ni förstår i alla fall. Jag hoppas att ni som tyckte om servern och sånt, att ni har överseende för att det faktiskt tyvärr gick lite väl sakta fram. Den ligger så pass... Nu spottar jag mikrofonen. Nej, jag blåste mikrofonen. Den ligger pass långt ner så att... Nej, jag måste köra på den i alla fall. För att sen blir det ju... återigen två steg upp. Egentligen så hade jag ju behövt köra på den här nivån. Hade jag. Men det blev skitmycket att fylla i. Men det är väl lugnt när man kan göra så här. Nämligen så kan jag göra. Hucklissi pucklissi. Nu ser det lite bättre ut. Jag har inte fixat den lilla pearlen här uppe. Men ja. Nu är det staketet som ska upp och höjas efter den modellen som vi har pratat om tidigare. Det är lite vårt här där det inte är så jämna kanter. Liksom var ska jag sätta fönster och så. Eller galler rättare sagt. Inte fönster. För att vi ska ju ha. Om jag kör liksom en pelare här.
Vi ska ha det så högt blir det nog, ja. Och får han ju gå in ett steg där också. Sen får man ju sätta såna här med jämna mellan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det blir inte, jag ville ha jämnt på den där. Nu ska vi se, den går på den där. Den går på, ja men det blir det va? Det blir väl rätt. 1, 2, 1, 2, ja. Så, och sen får det ju vara någon pelare här då. Så tänkte vi ju ha... Jag hatar att sätta galler för att det blir nästan alltid fel. Det är så smal. Varför kan du inte säga? Jaha, jag är rätt. Det är bara så man ändrar utseende här. Nej, jag missade ändå. Förbannelse. Så. och likadant på denna sen. Och givetvis glömde jag ju. Och jag är duktig som glömmer sånt. Galler. Förbannelse. Galler är nog det värsta. I Minecraft. I och för sig, han sätter ju bara där han... Så, då får jag väl vara sakta försiktig. Så här hade vi tänkt att ha runt staden. Så här, det kan bli snyggt. Jo, nackdelen med att göra i Creative så här. Där vet jag inte riktigt vad jag har runt detta. Jag bara ville svara lavan där. Kanske på ett litet dum. Det hade varit snyggare om det var liksom mitt på en sån här. Men eftersom det var lava så utnyttjade det. Och jag tänkte försöka utge liksom de naturliga sakerna som finns här, har jag missat. Här ska jag ha nedgången, ja. Okej. Jo, jag har försökt nyttja de naturliga moment som finns i staden här redan. Och nyttja det så att det blir liksom lite... Här kanske får vara en fontän. Jag vet inte, vi får det. Så bron över här också. Nej, men om ni ser, alltså det kommer att bli skitsnyggt. Jo, fördelen med att köra Creative, det är att kan jag lova att det blir någonting skojsigt i varje avsnitt. Till exempel nästa avsnitt så ska vi ju bygga, det kanske blir lite korta avsnitt beroende på vad jag gör. Och långa avsnitt kanske om det blir hus, jag vet inte. Nästa avsnitt så ska vi, nu ska vi se, ska jag fixa klart muren? Först. Det kan jag göra i nästa avsnitt. Jag ska ha muren färdig till nästa avsnitt. Jag måste bygga igen allt detta. Och sen ska gången vara där, så får jag göra något snyggt med den. Vi kör på det här med vanlig cobblestone, för det är så snyggt i det här texture packen. Och ni som undrar vad texture packen heter, ni får titta på avsnittet som heter Inför Duckville, tror jag heter det till. Jag har sagt till några att jag berättade i första avsnittet, men inför är ju tekniskt sett första avsnitt. Så att det kommer där i alla fall. Men i nästa avsnitt då så blir det, vi ska på hus och så också, vi får planera lite på var saker ska ligga. Där är hotell och allting vi ska också ha. Kanske man kan ta med någon gästbygga och lite den. Det vet jag inte, det får jag se. Det som sagt, det är hur tiden räcker till. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alltså jag tror det är lite skitsamma. Bara jag gör det liksom snyggt per kant så här. Så att om jag gör så kan det vara lagom här. Det svåra är dem. Jag vet inte riktigt hur det blir när man... Som sagt, jag hatar det. Men... det här kan ju gå mer tidskrävande. Det var fan, sluta nu. Det svåra blir liksom de här sidorna. Hur jag ska göra med dem. Alltså när det är sådana, för det är väldigt mycket sådant här. Ska jag köra bara mur här? Hur ser det ut om jag hade satt... förresten. Så här blev väl inte... Oj, nu missade jag. Eller fattades där. En där. Det här var väl inte så jättesnyggt. Nej, när jag sätter dem i en jäkla fyrkant sådär. Nu kurar min mage också. Det betyder att det är dags för... mat snart här.
Jag kan sätta de här rätt. Ja, i för sig, det fungerar ju. Det här, oj, nu hackade det till. Det här resource packen gör ju att det blir ganska så. Ja, men då vet jag att det fungerar där. Så det är fortfarande att köra liksom med jämna mellanrum grejen så här, så att om det kommer någon pirre mitt i denna gången exempelvis. Mm. Så att nu börjar det, nu börjar det. Jo, som sagt, jag kan ju utlova att det händer saker i varje avsnitt nu. Och jag tror att jag ska göra klart muren i nu efter detta avsnittet. Och sen i nästa avsnitt så ska vi fixa den här utfarten, trappa ner här. Hålet ska lagas, sen ska vi bygga på trappan ner, se hur vi kan göra med den. Och då ska vi, nu kommer den ju lite lägre i, så jag kanske kan höja. Jag får bygga om alla jäkla väggar sånt där också, ser jag. Alla de här hade jag ju velat ändra till mur också. Muren går ända ner till life. Säg, okej, jag kan ju lata mig. Okej, det blir inte riktigt samma naturlighet, men Nej. Inget jävla fusk. Jag får jag får göra så här på alla dem. Ja, då blir jag jämn kant. Då blir det lite snyggare. Mm. Så i nästa avsnitt, jag ska ha muren. Jag ska ha lappat igen mycket av det här hålet. Och sen bygga en trappa ner här. På något sätt. För att se hur det kan bli snyggt och hur det kan passa där. Och fullmånen lyser som var den av glas. I alla fall, ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Jag hoppas att ni kommer att uppskatta serien mer nu när det händer saker i varje avsnitt. Någonting lite ordentligt. Eftersom jag kan köra creative, eller köra creative, och eftersom jag kan pausa. Så ha det riktigt bra. Så glöm inte bort att dansa fågeldansen lite då och då. Stretcha och ha det kul. Hejdå, hejdå.